Sveriges premiärmatch mot Irland på Stade de France här i Paris slutade 1-1 efter två mål av Irland faktiskt. Ett mål på Sverige och så ett självmord. Jon, vad säger du om den här matchen? Känns så, lite sådär. Det känns som att vi lite vibbar från Ukraina. Vi spelar inte riktigt som kanske vi kan i första halvlek och det är inte från de andra som vi börjar komma igång. Och då, det är ju, att vi får 1-1 är väl... Det kommer lite sent för att känna att vi skulle verkligen ha tryck för att komma få 2-1. Hade du förväntat dig det här på förhand? Nej, jag hade hoppats att vi skulle göra lite bättre för oss redan i första halvlek. Vad tycker du om taktiken från Hamrén? Vi såg det lite planlöst ut. Det är väl lite mer eget spel kan man tänka sig. Och sen så... Zlatan Ibrahimovic. Ja, att bara sjunga långbollar. Hade du velat göra några andra byten istället för de som nu gjordes? Kanske att Kjellson skulle gått ut lite tidigare. Och vem hade gått in tidigare istället då? En mer offensiv spelare. Och Oskar Nilsson Lindelöf spelar från start. Rätt beslut eller inte? Det tycker jag. Jag gillar honom. Nu väntar först Italien och sen Belgien. Hur tufft blir det här för Sverige? Både ja och nej. Alltså, jag tror vi har en rätt bra chans mot Italien. Belgien kommer bli jättesvårt, men Italien kan vi slå.